Ska vi? Jo. Innan vi gör det så skriver jag fortfarande. Det är 2467. 10 upphöjt till x, inte i direkt. A upphöjt till x. Därför att vi har olika baser nu. Är lika med. Y. Om och endast om. X är lika med. Log av. Y med basen A. Jag har skrivit log igen. Och de har börjat skriva log också här. Förut så skriver de bara LG. Aha, nu förstår jag. Jag tror de skriver log när det är andra baser och LG när det är tio bas. Det kan vara beteckning bara att det är en annan bas. Okej, då gör jag också det så att ni blir inte förvirrade, men de betyder samma sak. Okej, bara beteckningen. Du skulle skriva i potensform. Så har vi x är lika med log av 2, av 16 med basen 2, om och endast om. 2 upphöjt till x är lika med 16. Står det där. Och 16 är 2 upphöjt till 4. Så 2 upphöjt till x, det vill säga x är lika med 4. Vi tittar nästa. Där har vi en annan penna. Det här är A. Och då har vi B. X är lika med log log av 81 med basen 3. Om och endast om. 3 upphöjt till x är lika med 81. Och 81 är 3 upphöjt till 4. Alltså 9 gånger 9 är 81. Så 9 är 3 upphöjt till 2. Så att x är lika med 4. Ja, koincidens. Slump. Kanske. Eller de har planerat att det blir så. Okej. C. Har vi x är lika med log 125 med basen 5. Om och endast om. Vi har 5 upphöjt till x är lika med. Vår y är 125. Det vill säga 5 upphöjt till x är lika med 5 upphöjt till 3. Tror jag. Så x är lika med 3. Fem gånger 5, 25 gånger 5, 125, yes. Då tar vi grön. D. Har vi x är lika med LG, eller log av 0,1. Om och om igen. Och om endast om. 10 upphöjt till x är lika med 0,1. Och 0,1 är samma sak som 10 upphöjt till negativ 1, det är en tiondel. Så x måste vara negativ